Och nu kör vi live. Välkomna till den här sändningen med mig, Viking och Sanel. Du kan ju berätta för lyssnarna hur du mår. Ja, jag mår jättebra, jättebra faktiskt. Spännande omgång ikväll. Många matcher som kan bli avgörande. Paris-Liverpool till exempel. Vilken match. Ja, det är första matchen. Och sen även Tottenham-Inter. Ja, det är väl de två feta matcherna. Riktigt fin. Hur mår du? Berätta för lyssnarna hur du mår, Ville. Det är bra, helt okej. Det var en tuff match igår för Roma. Torsken med 2-0 hade jävla bra lägen i första halvlek, men ni hade det? Ja, Inder missade ju helt öppet mål. Just det. Den där första minuten. Ja, nej det var det inte, men första halvlek i alla fall. Första halvlek, okej. Okay. Jag såg på repriserna där, sammanfattningen, att jag missade helt öppet mål. I ställning 0-0, det var lite synd där faktiskt. Ja, verkligen. Men ja, vi ska fokusera på kvällens omgång. Sen ska jag köra en liten utlottning efter vi har snackat låta ut FIFA 19. Men ja, om vi börjar match 1 då, PSG mot Liverpool. Ja, en av de bästa matcherna faktiskt. Ja, den är sjuk. Jäkligt svårlöst, men vi kan ju räkna med mål i alla fall, va? Ja, det tror jag. Jag själv har tippat ett kryss där. Jag tror att det kan räcka med ett kryss där, främst för att av någon anledning känner jag att Liverpools form har gått ner lite jämfört med hur det var i inledningen av säsongen. Eller har jag fel? Är det bara inbildning? Men de är inte lika, det flyter inte på lika bra, känner jag bara. Trots att de vinner match efter match så känner jag att de är inte lika bra som... Nej, alltså jag håller med. Alltså deras pressspel, Klopp har ju dragit ner på deras pressspel lite. De kör ju inte lika aggressivt som förra säsongen. Sen framförallt har de haft problem på bortaplan i Champions League. Alltså de förlorade ju både mot Napoli och Röda Stjärnan borta, va? Ja, just det. Röda Stjärnan med. Så de, Napoli, eller vad säger jag, Liverpool har ju 0 poäng efter 2 bortamatcher. Och ja, inför kvällens match då, det var ju mycket snack om att Mbappé och Neymar skulle missa matchen. Men de verkar komma till spel ikväll. Sen vet man inte om de är 100%, men det verkar som de kommer starta i alla fall. Och det är sjukt betydelsefullt. Ja, det är ett stort lyft för laget. Ja, jag har ett kryss på den. Och som sagt, du tog ju en fin liten statistik genomgång där. Att de har 0 poäng på bortaplan. Det känns som att fixar de inte det mot Röda Stjärnan, börjar de inte fixa det mot PSG. Nej, absolut. Nej, men nej, samtidigt Liverpool har ju en sjuk högsta nivå. Alltså, om de når den, då kan de ta PSG. De var ju bättre än PSG hemma. De var mycket bättre än PSG hemma. Men ja, PSG ska ju vara förut. Jag tycker oddsen nu sitter väl ganska bra. Ja, det gör de. Jag kommer i alla fall heger i den här matchen. Ja, det gör du nog rätt i faktiskt. Det kan bli vad som helst. Det som du säger, alltså Liverpool med sina anfallare där uppe kan ju slå vilket lag som helst när som helst egentligen. Exakt. Ja, match nummer 2 då. Tottenham mot Inter. Inter som rånade väl Tottenham senast på i Milano. Vände ju 0-1 till 2-1 med 5 minuter kvar. Ja, det var ett riktigt rån. Jag hade ju spel på den matchen, kommer ihåg den gången. Jag hade typ kryss två till Tottenham. Den är sur. Det är fin ut ett tag. Eller draw no bet Tottenham, jag vet inte vad det var. Ja. Men å andra sidan så var, minns jag att Inter var bättre i den matchen. Och vann egentligen rättvist. Om inte jag har tappat allt minne. Nej, jag för mig att matchen var ganska jämn. Men det var inte orättvist. Nej, precis. Men ikväll tror jag det blir lite tuffare för Inter. Ja, tror jag. Alltså såg du Tottenham i helgen mot Chelsea? Ja, de var riktigt. Ja, framförallt första halvlek, de körde ju över Chelsea. Ja. Nej, men det var det gamla Tottenham man har sett, man var nu att se. Så jag var tror där. Jag tror Tottenham är favorit, vilket de troligtvis är enligt spelbolagen med. Har du kollat vem som står som favorit där? Ja, Tottenham är klara favoriter. De är det. Det är inte bara tack vare deras hemmafördel, alltså de vad står de? De är nere i ett 70. Nej, skojar du? Ja, det är väl inget jag skulle röra. Som nej, singelspel. Herregud. Men på topptipset däremot står de ju 50%. Ja, men det är ju spelvärt. Ja, så jag kommer klä på rak ettan här. Alltså, jag blev så jäkla imponerad av dem i helgen. Ja, men de är bra. Inter, ja, de
lär ju nöja sig med kryss här. De har ju 3 poängs försprång mot Tottenham. De kommer nog Men spela på priset, ja. Ja, sen vet man ju aldrig vart man har inte det så. Jag gillar Inter. Jag kan sticka ut hakan här i stugan och säga att jag tycker om Inter. Det är ju min brorsas favoritlag. Och vet man, det blir ju automatiskt att man följer laget lite extra bara för att brorsan följer dem. Så Parma är ju mitt lag, men Inter är hans lag. Så jag följer ju båda två egentligen. Och Inter Parma är går fint nu. Jag gillar de här kroaterna bara. De där Perisic, jag är stort fan av honom. Så liksom, då kollar man lite extra. Nej, de är fina. Ja, så jag kan säga så här, jag hoppas på att Inter löser det. Men jag tror att Tottenham vinner. Jag tror också på Tottenham och jag kommer spika ettan här. Du kör Hegerdeng. Ja. Ja, match nummer 3, PSV mot Barcelona. Barcelona kan säkra avancemang om de tar en poäng. Säkra väl gruppsegern om de vinner och de lär väl vinna. Känns som det. Det lutar åt, jag lutar åt samma håll som det där. Messi är tillbaka. Ja, men däremot har de... De åkte på en del skador i helgens match mot Atletico. Så de saknar, de saknar en hel del spelare. De saknar Sergio Roberto, Luis Suarez, Rafinha. Det är mycket breddspelare för sig. Men och kollar man på deras förväntade elva är ju en... Alltså ruskigt bra elva. Så ja, de bör fixa det. De bör fixa det. Ja. Jag tror jag spikade tvåan där. Ja, då. Jag tog med krysset. Ja. Jag hade krysset med först, men jag vet inte. Alltså min kupong är väldigt Jag ser ju vart du har, jag ser ju vart du har spart den här tecken till i alla fall. Vi kommer till det. Men ja, vi tror båda på Barcelona. PSV, de kan gå vidare, men det ska jäkligt mycket till. De ska vinna sina två matcher. Inter ska förlora. Men ja, jag kommer klä på kryss för. Ja, en intressant fråga. Hur uppskattar du Tottenhams chanser att ta sig vidare från gruppen? För vid vinst mot Inter så kliver de förbi. Vilka har de sista då? Sista är ju Barca borta, men Barca kommer att klara. Troligtvis. Ja. Och Inter har Eindhoven hemma. Ja, nej, men då ska ju... Alltså Inter ska ju vara favorit att gå vidare. Ja, men såklart, de är favoriter. Men exakta chanser. Ett fan alltså. Tottenham kommer ju troligtvis behöva en vinst bort mot Barcelona med i sista. Ja, exakt. Så det är ju antagligen där det kommer att avgöras ifall de inte kixar ikväll liksom och tappar poäng. Ja. Då är gruppen klar. Ska försöka hitta oddsen då. Ja, finns det odds på... Okej. Ja, det där är intressant. Om de lyckas... Nej, Tottenham står i 4,50 att gå vidare. Jag tycker de borde stå i 10. Nej, alltså de... De har ju över 50% chans att vinna ikväll. Ja. Och sen får Barca bort det sista. Vad är chansen där? För jag menar, Barca är ändå professionella. De kommer inte komma ut och försöka... Och Inter och PSV hemma eller borta? Ja, hemma. Ja, men nej. Då är det klart. Då är det klart, eller hur? 4,50 är för lågt. Inter, ja. Jo, där. Inter står 1,20. Ja. Ja, skitsamma. Vi måste gå vidare. Match 4. Dortmund mot Brygge. Dortmund som... De har ju ryckt lite i Bundesliga. Bayern fortsätter att gå knackigt och Dortmund fortsätter att vinna. Ja, ungefär så kan man sammanfatta läget. Ja. De behöver 1 poäng ikväll för att säkra avancemang. Samtidigt, man kan inte förvänta sig något annat än de går för 3 poäng ikväll hemma mot Brygge. Och de måste ändå spela för gruppsegern. Ja, jag tror jag har en etta där. Ja, där. Sen... Precis, 90% av alla som... Ja, exakt. Alltså, Dortmund kommer ju innan, men jag kommer säga Hegerdeng här. Alltså, ja, när jag ser 9% och 3%, då... Det går inte att hålla fingrarna borta. Jag är ju så feg. Jag är så feg. Men du blir nöjd om du får pengarna tillbaka. Just den här omgången så känner jag liksom att det är så liten chans att det ska bli de här skrällarna som ger
Ja, nu säckar det ihop. Men jag fortsätter utan dig. Jag kommer köra Hegerling här. Ville du försvann här? Nej, det var du som försvann. Okej, ja. Ja, jag kör för Hegerling. Men Dortmund lär vinna. Ja. Match nummer 5. Napoli mot Röda Stjärnan. Samma sak här. Napoli är ju jättestora favoriter. Stämmer. Det ska de såklart vara. Så jag tycker de... Ja, nu fick de bara ett kryss mot Kiev i helgen, men de har verkligen imponerat den här säsongen. Framförallt i Champions League. Obesegrade efter 4 matcher. Håller med. De var bättre än PSG senast. Och Håller med. den här gruppen är sjukt tajt. Det skiljer bara Ja, två den är poäng så. mellan Liverpool och Napoli och fyran Röda Stjärnan. Den är riktigt, riktigt nice. Har du koll på läget i gruppen, Wille? Vilka som är liksom favoriter till att ta sig vidare? Jag menar, i och med att det är så tajt. Men man kan ju ändå räkna bort Röda Stjärnan, tycker jag, trots att de har sina 4 poäng. Det känns som att de har överpresterat ganska ordentligt. Men Verkligen, och det är på yes. alltså det är på hemmaplan att ta sina poäng, Röda Stjärnan. De har tagit 4 poäng och de har varit på hemmaplan. På bortaplan har de förlorat sina 2 matcher och har minus 9 i målskillnad. Ja, det är det jag menar, ja. Så, ja. Ja, så vid förlust, jag tänker på Liverpool nu, för jag vet att många är Liverpool-fans, det vet jag. Vad innebär en förlust för Liverpool ikväll och vinst för Napoli? Det sätter Liverpool i lite taskig sits, va? Ja, absolut, det gör det verkligen. Sen Liverpool, de har sista möte de... Napoli måste det vara. Ja, Hemma. och där kommer de ju vara favoriter med säkert över 50, ja, garanterat över 50% chans till vinst. Jag tror de kommer stå i under 2 gånger pengarna där. Ja, det kommer de. Ja. Men då, ja, då kommer det bli målskillnads affär mellan Liverpool och Napoli. Liverpool måste vinna och det kommer bli målskillnad. Vad För blir det i första? om vi säger att PSG vinner ikväll, då kommer Liverpool stå på 6 poäng, Napoli på 9 poäng, PSG på 8 poäng. Oj. Ja, då måste Liverpool vinna mot Napoli och då är det inbördes som gäller. Så PSG är egentligen favoriter till att ta sig vidare här nu. Ja, det. Om de lyckas fixa seger ikväll. Exakt, de måste lösa seger. Kryssar de, då är de inte det såklart. Skitsamma, vi måste gå vidare. Napoli, jag tar fan med krysset där ändå. Det är samma sak här, alltså. Jag vill vara med när det väl skräller lite, då vill man ju vara Ja. Då vill man vara där och dela på kakan. Ja, och om Kevo kan ta en poäng borta mot Napoli, då kan nog Röda Stjärnan också göra Ja, logisk. Logisk analys där. det. Match nummer 6, Porto mot Schalke. Ettan mot tvåan i gruppen och blev 1-1 senast de möttes. Det är väl två ganska jämna lag. Porto kanske är lite vassare. Och på hemmaplan ska de såklart ha över 50% chans till seger. Ja, det tycker jag också. Jag minns inte vad jag spelade på den. Det känns Du som att det är helgarderat. körde ett kryss. Ett kryss, okej. Ett kryss räcker egentligen. Som jag ändrar mig. Jag borde helgarderat, ett kryss räcker. Nej, men jag tror, precis som du säger, att Porto är ju favoriter hemma. Och de är lite bättre. Framförallt då Schalke inte har varit jättebra i år. Även om de har varit bättre nu på slutet, så har de inte varit jättebra i år. Och sen har de en del skador där också. Jag tror de saknar Ja. 3-4 stycken spelare. Så ett kryss har jag där. Vad har du lagt på den? Jag kör Hegerering. Okej. Men ja, jag tror som det är ett kryss räcker nog gott och väl. Ja. Ja, match 7 och 8 då. De har vi väntat på. Toppmatcherna. Börjar match 7. Aston Villa mot Nottingham. Du Hegerering alltså båda de här. Jag Alltså... helgar dem för jag kan ingenting om Championship. Nej, jag kan ju dra lite snabbt, vi behöver inte gå in på dem. Jag antar att ingen kommer sitta och kolla på dem här ikväll. Så. Eller hur? Men Aston Villa hade ju en riktigt skitig inledning på säsongen, men har nu 3 raka vinster. De vann derbyt i helgen. På hemmaplan är de ändå Championship tredje bästa lag. Alltså att de har tagit 18 av sina 27 poäng på hemmaplan. Nottingham är enligt mig alltså seriens mest överpresterande lag. De har haft så jäkla mycket flyt. Och de ligger ju 3 poäng före Aston Villa, men de är verkligen inte bättre än Aston Villa. Alltså det är hyfsat jämnt. Det kan egentligen bli lite hur som helst. Ja, men jag tror stenhårt på Aston Villa.
Alltså jag tycker definitivt de ska över 50% chans till seger. De sträcker den ut till 46%. Det är inget supervärde, men jag kommer kliva på raka ettan här. Okej. Hur ser oddset ut på Aston Villa? Rak står det 1,96. Så de står ju där 50-50 på att vinna eller att... Eller att kryss Ja, två, ja. exakt. Men ja, jag tycker värdet ligger på Villa. Ja, troligtvis, ja. Och sen Sist, sista sista här. matchen, Millwall mot Birmingham. Millwall går ju riktigt tungt. Millwall kostade mig 13 rätt förra helgen. Ja, fan, du måste ju berätta nu. Ja, det var jättejobbigt faktiskt. Jag såg ju inte matchen, för det är svårt att hitta en stream till den championship-matchen. Ja. Men jag gick ju in på Unibets sida, och du vet, man kan ju följa sådär fördelning på vem som har boll och vem som anfaller. Ja. Jag menar, det låter fiskigt att göra en sån grej, men när du är 1-1 så vill du ju gärna veta vad som händer. Så ser jag helt plötsligt att den slår om till 2-1, Va, vet du du. hade rakat eller? Jag hade spikat den. Ja. Så slår ju matchen om till 2-1 i 92 minuten, eller vad det är, 91 minuten. Jag bara yes, 13-1! Och sen så tar de bort den, så det blir ju bortdömt mål. Ah, det är så jävla jobbigt. Jag vill också ha den här t-shirten nu i bakgrunden. Ja, men ja, jag kollar här. Jag tror Det Millwall var ju betydligt bättre laget. Hade 67% bollinnehav, vann skotten med de ja, gjorde lite mer. grann. Men ja, alltså Millwall, de har haft oflyt den här säsongen. De är riktigt bra på hemmaplan. Jag tror Okej. de har tagit 15 av sina 17 poäng på hemmaplan. Kan man säga att du har spikat den också? Ja. Som du sålde in så lät det som en jättespik. Ja, men det här är kvällens spik alltså. Ja. Nej, Nej, jag men tror. jag spikar de här två sista så att jag ska ha råd med de där chansgarderingarna i... Jag förstår ditt spel. Det var faktiskt, du gör smarta spel. Du har mycket mer värde än vad jag har. Som sagt, jag har ju spelat på ett sätt där jag ska vinna 100 spänn max. Med lite flyt i 100 spänn. Ja, men det kan ju bli så att jag får tre rätt på mina e-graderingar. Ja, men det är nästan skönare att få 3 rätt än att vinna 100. Ja, Du har det åtminstone är... 70. Det är det som är så intressant. Du har chans att vinna 20 000, men du har chans att liksom nolla. Ja. Jag har chans att vinna 100 spänn. Ja, men Förstår du? så där jag tänkt på stryktipset i 3 år nu. Jag går alltid Ja. på alltså spelvärde och skrällarna. Jag vinner ju aldrig alltså. Plötsligt händer det, vet du, som Gevalia. Ja, det är sant. Ja, men grymt. Ja. Jag ska ta här får ni så kolla och se våra rader. Och ja, de är ju ganska olika ändå. Sen ja, vi har ju massa speltips på sidan också. Det har jag missat idag. Jag har faktiskt inte hunnit gå in på sidan och så vidare. Jag själv har haft en väldigt tung månad igen. Det är så sjukt att jag gör som en jojo liksom. Ena månaden är jättebra, andra månaden är jag bäst Ja, men då är amatören. det nu man ska börja rygga det. När du har haft din downswing. Ja, jag vet. Vi får se. Jag har ju lagt ett spel själv, men jag har ju inte publicerat någonting på sidan idag. Nej. Men ja, det får väl, det kommer. Så fort min formvända ska börja publicera igen. Ja, grymt. Ja, men tack Sander. Vi jobbar in något av det Tack här ikväll. själv. Vi ses om några dagar. Ja, det gör vi absolut. Ha det bra. Tja.